Nu har ni fått se i förra filmen hur man gjorde när man multiplicerar med tal som är mindre än 1. Nu ska jag visa vad som händer när man dividerar med tal som är mindre än 1. Då blir det också lite omvänt mot vad man är van vid. Vi börjar med ett exempel på en division som ni lätt kan beräkna. 10 dividerat med 5, det vet ni att det är 2. Men om vi istället tar och dividerar 10 med 0,5, vad skulle hända då? Jo, då kan vi tänka på lite olika sätt. Vi kan tänka på ett sätt som kallas för innehållsdivision. Den här vet ni att 10 delat med 5, tror jag inte ens ni tänker på hur ni gör. Men dela 10 i 5 delar så blir det ju 2 på varje del. Men man kan också tänka så här, hur många gånger går 5 i 10? Det är 2 gånger, som 2 gånger 5 är 10. Så skulle vi tänka här också. Hur många gånger går 0,5 i 10? Alltså hur många gånger skulle vi addera 0,5 efter varandra för att få 10? Det blir 20 gånger. Så att 10 dividerat med 0,5 är 20. Eftersom 0,5 får plats 20 gånger 10. Vi kan också göra på ett annat sätt. Om vi tycker att det är jobbigt att tänka ut hur många gånger det ska få plats i 10. Vi kan förlänga det här så att vi får en bättre nämnare. Vi gör så här att vi förlänger den här med till exempel 10. Då får vi 10 gånger 10, 100. 0,5 gånger 10 är 5. Och 100 dividerat med 5 är ju 20. Vi skulle också kunna bara göra det ännu enklare. Vi skulle kunna tagit till exempel och förlängt bara med 2. Då hade vi fått 20 dividerat med 1 och det blir 20. Så det är bra om man har decimaltal att försöka hitta något tal som man kan förlänga det med så att man får en bra nämnare. Men det vi ska komma ihåg nu, det är att när vi dividerar med tal som är mindre än 1, som här, mindre än 1 men samtidigt större än 0 förstås, så blir svaret större än det vi hade från början. Vi tar ett exempel till. Och då tar vi 8 och så dividerar vi det med 0,2. Då vet vi att svaret här ska i alla fall bli större än 8. Eftersom vi dividerar med tal som är mindre än 1. Då skulle vi alltså kunna tänka så här, hur många gånger får 0,2 plats i 8? Men det blir ganska många gånger, så det är lite jobbigt att tänka så tycker jag då. Så då försöker jag hitta ett tal jag kan förlänga med. Jag skulle kunna förlänga med 10 till exempel, som vi gjorde i förra exemplet. Då får vi 8 gånger 10 som är 80. 0,2 gånger 10 som är 2. Och då får vi alltså 80 dividerat med 2 som är 40. Och vi skulle också kunna göra så här. Vi skulle kunna se kanske att vi kan förlänga med 5. 8 gånger 5 är 40. 0,2 gånger 5 är 1. Och 40 dividerat på 1 är ju 40. Det är viktigt att komma ihåg när man förlänger, och det här kan ni sedan tidigare, är att man förlänger med samma tal. Så här förlänger vi med 10 så gör man det både i täljaren och i nämnaren. Och förlänger man med 5 här så gör vi också samma i täljare och i nämnare. Och så ska vi också komma ihåg det vi sa, att dividerar med tal som är mindre än 1 så blir kvoten alltid större än det här som vi hade från början i täljaren.